Alla kring framåt fram. Ja, framåt. Nu är det skottan. Nu skjuts den. Situationen verkar vara så beväpnad. Från Recon igen, vi ser nu tre grupper i Balavu, uppenbart tre grupper med skytte. Totalt tre grupper enligt Recon samt smugglingsbåt. Ja, det var inte skott där, eller var det bara jag? Nej, det var någon som handlades i micken. Jaha. en djup suck som distortade. Ja, det kan ju lite misstas. Oj. Avsittning för helvete. Välställningar. Svara elden. Jag är träffad, jag backar. Jag är skadad, jag kryper skydd och bandagerar mig. Fortsätt eldgivning. Bäst är uppe, ja bra. Du bara grupperar och eldge. Vi grupperar vänster då. In på. Stenarna här uppe blir skitbra. Där. Den stenen där är jättebra tror jag. Gruppera där. Där. Så. Jag köper gölling. Nej, jag ser ingenting. Min bedömning är att vi har tagit striden. Men du inte ser dem så är bara jag avgäld mot misstänkta mål. Alltså misstänkta punkter. Skjut i alla fall. Du ska skjuta oavsett. Bra. Jag springer snabbt upp här längre upp och kollar om jag kan observera. Får stanna kvar här och ge avsked och försöka avge eld. Nej, jag ser inte ett piss heller. Tänk på att egen trupp går där så att du... Passar hur du skjuter. Ja, de börjar springa nu i skottfältet. Ja, vi tar framrycket tycker jag. In på så går vi fram och rycker fram längre närmare egen trupp. In på. På mig. Vi grupperade på en stenbumling på kullen. Men vi ligger lite illa till för att undersöka resten av plutonen. Så vi rycker fram och försöker hitta en bättre grupperingsplats. Knack i pung, lägg ifrån den RPG, för risken är att du ser ut som en fiende. Då kommer du skjuta. Vi tar i alla fall tillbaka. Ja, men gruppera på vägen här då, och skjut åt helvete.
Det är bra att göra skyttar i vägens förlängning. Försök avge eld mot i vägens förlängning helt enkelt. Jag ser folk som rör sig framme i där du skjuter. Du skjuter rätt. Det är bra, fortsätt så, fortsätt så. Ja. Ja, jag backade lite då. Precis, flytta dig 2 meter höger, exakt. Fördela om ammo mellan er, om inte redan gjort det, så ni är bäst i fara fullt. Tycker sig höra eller se norr om. Ja, det låter bra. Vi rör oss framåt då, ansluta till resten av gruppen. Ja, vi är på utsidan nu, tillbaks till trevägskorset. Okej, vi ska bakåt till trevägskorset och samla upp igen. Vi stannar här och håller alla ställningar här tills Amanda passerat oss. När vi egnar där framme i vägen så skjuter inte dem. Nicke, Nicke. Vi grupperade på vägen, precis vid krönet här på asfaltsvägen. Ja, det fanns sant, det fanns sant. Det kommer fan härifrån. Vi overgrupperar. Break, break, break. Vi har eld inifrån vår nordöst här, på positionen här. Vi omgrupperar och försöker se vad det är för någonting. Se om det är fina anfall. Gruppera här bara, bäste far. En omgång som är uppe på höjden, vänster. Det där är fi, det är fi. Det kommer gul spårljus. Kommer typ därifrån. Break, break från Baker 2. Vi tar fientlig eldgivning från nordost, avfallsvägen. Bedömt fi skyttegrupp i skogen, ost om vägen. Har du sikt på någon eller? Egen norr från skala. Okej. Okay. Norr, det fan, det har vi. Nu ska vi se när skadad här uppe som svingar framför oss också. Vi trycker fram så vi täcker och möjliggör deras omhändertagande av skadade. Så vi trycker fram. Satan i kuken. Ja, bäst var hitåt. Ni är i stan hade tydligen folk. Där borta. Jag pekar nu. Ja. Exakt, ja, från den här ifrån så att det är ingen skogen som sköter RPG. Hoppa in i fordon ni har där och åk fram tills, ja, 100 meter framåt. Alltså varför pushar fortfarande de betonet? De fick ju hålla gå tillbaka. Ja, jag vet faktiskt inte. Men jag vet inte om de, ja, jag vet inte om de faktiskt gör det. Jag lyssnar inte jättemycket på betonsnätet. Ska se om vi tar på Nicky, Nicky. När man spelar sådana här man inte har radio, Nicky, så är det inte Nicky, så är det inte. Jag går fram till Tanoa. Jag jobbar på det. Jag får inte svar på Nicky. Misstänker att de kan inte ha gått ner. Nicky, så är det inte Nicky, så är det inte. Vi är grupperade 200 meter nord hussamlingen vid trevägskorset. Vi observerar fientlig eld som kommer in mot husinsamlingen från öster. Vi grupperar det här och håller plutonens östra flank. Wow, där flög det skott.
Svar ja. Har uppfattat området på väg tillbaks till bilarna. Vi var uppe vid mot radiotornet. Kan ju det. Nu är det folk. RPG 90 grader. Ja, du måste göra om. Bekämpa. Jag omgrupperar. Fortsätt och bästa far fortsätt och fan tog han vägen. Ja, där. Nej, jag vad fan? Able befinner sig på grusvägen. Ja, Able drar tillbaka till trevägskorset. Ja, vi behöver hålla här ifall det kommer fler. Baker, er position. Kom tillbaka till trädet istället, det är bättre trädet. Ja, men vi håller här och skyddar. Ja. Ja. Där någonstans, förlåt, där någonstans menar jag. Det är så nära, okej. Okay. Ja, vi trycker fram då. Jag håller vår höger flank. Tack, alltså spräng. Spräng kommer. Sweden, Sweden, ah, han är uppe igen. Vi backar härifrån, vi backar ur det här. Jag lägger rök och sen backar vi. Jag kommer lägga lila rök för att visa var fin är någonstans. Vi backar ur det här, vi backar ur det här. Ni stiger först, jag följer efter. Orientering från Baker 2. Fi bedömt vid lila rök nordost om vägen. Bäste bakåt, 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 bakåt. Ja, vi fixar det sen. Bakåt bara. Vi fixar det sen, fixar det sen. Inte nu, inte nu, inte nu, inte nu, inte nu. Vi backar. Vi backar. Sa du någonting till mig, Nicky? Vi är på väg tillbaka, vi är på väg, tillbaka till bilarna. Det där stannar inte vi slåss mot. Okej, vår KSB är just nu har ju snälla brott som försöker åtgärda. Någon här är skadad ser det ut som, det är det bästa far. Ska vi göra uppsittning allihopa eller? Eller ska vi vänta? Ja, från Baker upp massa omfattning höger mot vit rök in i skogen. Okej, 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 stopp, okej. Innan vi utgår så måste vi först fixa bästa fars KSP. Och det är någon här som är skadad också, så kolla er så att ni inte blöder allihopa. Kolla er så att ni inte blöder. Alexander skadat var från Able, de hade en sån. Okej, okej, okej. Ja, det är taget, då så. Jag har 5 magasin till M16. In i bilen nu. Nej, nej, vi ska ju få ny order, fått ny order. Vi ska ju omfattning. Ja, fan. Händer det hålla på med här? Vi ska in i bilen, inte vinna i den här skjuta RPG på oss. Vi har en tappad fordon. Jag tar på lalla. Ja, men jo, jag vet. Men Totta har gett oss order om omfattning. Hellholm, kommer du? Ja. Kom, kom, följ oss. Skit, har du fyllt på dina kassetter från bilen? Nej, hämta henne. Ta en M2 till. Ja, från Baker King, vi gör omfattning höger. Rör oss upp mot bitrök höjd 54. Så, redan. Så nu kör vi. Svep igenom skogen där, stannat när ni kommer höjden 54, ta då en ställning här norrut. Jag uppfattar svep igenom 54, eldställningar norrut. Charlie, beredd gruppera höjd 54 när Baker tagit sig dit. Charlie, svar kom. Charlie, kom. Ja, hörde du det där, eller? Jag lyssnar inte så mycket på plutonsnätet, jag tänker på annat. Ja. Så om du har ordet till mig så ge ordet till mig. Yes.
stöd och göra orientering. Vi ska nu göra omfattning höger, svepa upp genom höjd 54, därefter ta eldställningen norrut mot Balavu. Vi får hålla koll på vår höger flank också, för att det var ju fi från det här hållet. Så att röd grupp har observation åt höger flanken. Ja. Blå, vi tar vänster upp framåt. Vi kommer att vrida upp vänster ut snart. Jävlar vilken skithög det blev nu då. Vad kör vi för formation egentligen? Ska vi köra skytteledare? Ska vi upp på linje? Otrevelseläget ute i Balavu. Jag vet inte vad vi vill göra här. Det känns lite oflexibelt att ta en linje, så det finns inte mycket skydd. Okej, ja. Det är ju bättre att ingen dör här. Fortens spaning, hur ser läget ut i Balavu? Frågas kom. Standby. Röd, du bestämmer... Ge oss en sekund, ska vi göra en till off-off-flighter. Så håller vi åt lite isär, så inte dör. Gå inte upp så ni ska äta så mycket på den stenen. Det ser skjuta i skogen nordväst. Det är en bunker nere, men den kommer inte in. Nej, okej. Båt som hänger där ute. Ja, de andra rör sig vidare, så häng på nu, vi ska fortsätta. Ja, återspaning. En vända Balavu nu, sen en vända inriktning på radiotornet höjd 80. Mm, sydväst har vi skott. Men skotten kommer från sydväst, så lät det som. Det är uppnått, vi rör oss upp lite mer sydväst. Vi skiftar upp sydväst. Jag skulle vilja ha en funktion så att man... Vi är rakt fram! Jag kan inte sikta... Och du har tryckt shift där. Okej, okay, ja, det kan vara det. Jag hoppas vi har en spare barrel. Häng på här, bästa. Vi tar kontakt där högerifrån, Nicky. Taget Charlie framåt. Men vi märker. Yes. Kör, du kan ju kolla temperaturen på den. Testa och kolla det. Håll vänster flank. Från spaning, en van verkar just nu evakuera. Nu, men byta ner den, kör då. Vi ska fortsätta framåt, vi håller koll på höger. Nej, shit, men nära högerflanken. Jag är nära högerflanken. Norrut. De avancerar, de stormar. Magasin. Jag kastar spräng. Spräng kommer. Ta skydd. Ni har uppfattat att ni ska följa mig i framryckningen fortfarande. Ja, skjut kort till eldskurar helt enkelt, får du köra på. Ja, jag får göra det. Nu har vi Able här också. Disabled. Det var då disabled? Jaha, det var ju fan inte ett skämt. Och så kommer jag inte ens ihåg det. Shit. Ja, Argan, vi har Charlie. Jag hade tagit. Nu är vi lite ifrån de andra, så häng på mig så ansluter vi till dem, för de har sprungit iväg lite. Häng på mig, springer västerut. Ja, det är taget. Vi är på väg att ansluta till er igen, så vi samgrupperar. Här, vi gick av nordväst. Ja, från Baker har lite uppsikt ner. Okej, mycket ammunition och dödsskydd. TKSP. Det är vadå? Precis. Är båda egentligen. Egen och till bästa. Nära kyrkan verkar obemannad just nu, men ser fullt fungerande utgång. Ja, ska vi se. Bäst, hur många lådor har du? Skott, här ska vi packa dem. Okej. Någon som stormar i position, frågas kom. Svar jag, det är löst. Nästa ska nog inte det kan. Dagen, då order Charlie upp och ställa ner mot Balavu. Able, Baker, beredd, storma. Okej, okay. Ja, det låter bra. Hur många har du totalt då? 950 har jag.
har han totalt. 950. Yes. Ja, okej. Able och passa. Längst där borta har vi höjt med bensinmarken. Nicky. Ja, Charlie rappar in den i Jönst och förändrar. Tillstånd att skjuta på bensinmarken. Nicky, Nicky. Så är Able, vi är i strid längs vägen. Ja, här var ju du. Okej, status på röd omgång då. Vi har... hyfsat med M16-magasin. Bästefar har 900 skott till KSP:n. Så att det ser helt okej ut just nu. Ja, det är skönt. Det ser bra ut idag också. Vi har inte haft några skadefall och vi inte på den här frågan. Mm, okej. Att vi ska röra oss ner hit till Bindusvägen. Vänta. Pekar du på kartan så pekar jag igen. Avbryt. Pekar du på kartan så pekar jag igen i sådana fall. Vi är ju här någonstans nu. Ja. Vi ska ner hit. Jag tagit söka en fråga åt en spaning. Ja, okej, det är taget. Som var i Balavu. Ja. Vi ska röra oss. Ni hörde vad bäst för oss, Will. Ja. Vi ska ner för branten här. Typ ditåt. Ska vi genomsöka husen som finns där. Sen ska vi svepa västerut genom Balavu. Ja. Jag följer efter det. Vi rör oss. Ja, som sagt, Charlie rapporterar. Ja, tänk på mig bara. Ska vi ner säkra och beredda. Nu kommer det ett motanfall mot Balavu, så att vi måste snarast ner i byn och beredda åt hållarna. Vejke rör sig ner östra sidan, börjar genomsök. Svaren är invänta Charlies önskas. Nej, skit i det. Ja, uppfattat. Vi vill då inte väga någonting, så då kan springa mer. Oh. Till husgruppen drygt 100 meter. Ja, vi tar väl skild här då. Ja, jag fick ordern att röra sig om nu skulle de positionera Charlie helt plötsligt. Men, ja, då samtlar fram och ner i byn. Ja, King Red framåt med fordonen. Fulla fram så fort vi har sprängt King fordonen. Baker i kontakt östra sidan Balavu. Vi börjar genomsök. Bäste far, häng på här. Vi grupperar så vi kan ge Ädlingsgatan. Oh fuck! King Able. King. Swede, dra bak Alexander. Recon wait. Able, alltså 23 väst om trevägskorset mitt i Balavu. Ja, det är fattat. Vad är fanskapet? Han är någonstans nord-nordöst. Ja, Baker rapporterar in när ni har säkrat östra husgruppen i östra delen Balavu. Baker, vi är i ganska tunga strider. Vi håller på att söka södra delen av gatan. Spaning kör. Ska vi ta och rensa härifrån? Hoppas att ni sitter och kör CPR då, ska jag. Vad som tros på en stash i hamnen i Balavu längst ner. Det finns också tre till fyra infanterister runt den där cashen kom. Okej. Kan ni säkra att han längst ner Balavu kom? Yes. Håller du hörna här så håller du hjälper han. Jag vet inte, ska han ropa in nu. Upprepa, jag hör inte vad du sa kom. Jag håller inte hörna något längst ner i Balavu betyder. Vid kajkanten kom. Jag hade uppfattat klart. Från Baker, vi behöver sjukvård här nere, eller var är sjukvårdsplatsen, frågas kom? Ja, vi har bilarna uppe på höjd 54, sjukvårdsplats där. Har ni säkrat husgrupperingen så kan vi flytta fram hela kolonnen. Vi har säkrat södra sidan, vi börjar, jag delegerar en omgång till att börja säkra norra sidan. Vi har en teamleader skadad här nere. Ja, vi kommer ner med fordonen, upprätta sjukvårdsplats i östra delen av Balavu. Ja, det är uppfattat. Båt ute till havs. Nej, det är en flygplan. De kommer rulla ner fordonen i liten bit österut härifrån, så ni kan ta Alejandro dit så kommer de få hjälp där. Vi blåsäkrar andra sidan gatan så att det är säkert för fordonen. Österut var det till huset längst bort eller? Ja, de sa den östraste sidan, så jag gissar på så långt ut österut de kan komma. Ja, de stod just uppe på 54, så rör han bort dit så säkrar vi. Ja, jag kommer dö när de flyttar mig. Ja, tar det. Are you ready to go, Swede? Jag leder. Ja, blå till mig. Så kommer det bli.
omkring det uppfattat klart. Att... Ja, vi rör oss ner och skjuter säkert alla hus. Fan! Vi är överallt. Lägga ner här, Swede. Charlie till King. Hade vi plåsterlisa på gång in mot byn, frågas. Jajamän, vi har upplätt en skjutplats allra östraste delen av Balavu. Det här gula huset kan vara ditt kontor 28 om vi vill. Vi befinner oss, vad blir det här? Jag är vaken, jag är vaken! Du har inte tagit blod här, det är ganska intressant. Det var väldigt intressant. Vi fixade det jävligt snabbt. Vi hade inte väckat oss som bland, ska vi se. Hur mycket blod har jag? Ja, taget. Vad kul, ja, vi grupperar dem på vägen, så skickar dem på vägen. Ja, det ja, det var jag som bara klampade fram. Jag kollade inte, jag var oförsiktig när jag gick fram. Jag såg han till och med, men jag hade liksom inte vapnet uppe så att han tog mig. Det var klantigt. Skulle jag ha gått med vapnet uppe? Det var bra sjukvårdat i alla fall. Rappt agerat, det var jättebra. Ja, funkar det bra. Ska vi springa härifrån förresten? Var det tanken? Nej, Nicke är kvar här. Ja, bra. Jag joinar böghögarna borta istället. Yes, nu ska vi se. Abel fråga, håller ni fortfarande höjd 23 för oss gå? Så nej, vi har tryckt ner till bensin. Vad fan? Bättre visuellt på vägen. Här är jag, nu är Valle uppe. Valle uppe. Charlie, er på skolfrågaskom. Eller är det fortfarande där typ trevägskorset mitt i Balavu? Charlie sitter södra änden 026073. Ja, jag bör vara okej okay nu. 100 meter oss, trevägskorset. Ja, bra. Order nu är att vi ska säkra kajen som ligger norr om kyrkan. Så vi kommer röra oss på norra sidan av den här vägen. Det är skadeläget. Röra oss ut mot kajen. Därefter kommer vi förmodligen understödja bensinmacken. Okej. Är min bild av situationen just nu. Så vi kommer röra oss. Jag tror bäst att få iväg själv här. Ska se om jag kan få tag på den. Ja, bra. Vi ska utgå, så tänk på här. Led på blå, fem röd, led på mig. Fall in bakom mig här, så inte du blir skjuten först. Ni hörde vad han sa va, förresten, på vad vi ska göra? Ungefär. Ja, bra. Och du också, Swede. Nej, jag lyssnar inte. Ja, vi kommer in i osäkra områden nu, så... Helt beredd då. Vi går runt knuten i stad. Baker från King, vi har observerat två skyttar som står på piren. Vi har skyttar på piren, så KSB grupperar här. Riktigt mot piren här, och sen så vi kryper fram så vi har låga ställningar så de inte ser oss. Och sen så tar vi KSB på dem. Ja, när ni öppnar upp så rör blå sig fram längs med bebyggelsen här. Har du sikt på dem? Där jag pekar, det måste vara det de menar. Där-ish, ser du den? Det är inte mot oss, det är inte mot oss. Det är mot planet, det är mot planet. Vi rör oss fram till staketet här. Vi väntar på er att elda upp från Algan. Ja. Var kom det ifrån? Var det inte framifrån? Eller? Hör du det annorlunda? För mig låter som det kommer bakifrån. Men mitt sound är lite småfotkat. Jag vet inte bara att han skjuter framför mig. Låter det som att han skjuter bakom mig till höger. Ja, det är taget. Jag kikar lite bakom oss här så länge då. Jag ser ringen bakom oss. Jag vet inte. Ser du någon på piren eller? Ja, det ligger ju två döda där. Men vad fan. Jaha, ja. Nicky, de som vi såg på pilen är ju döda, ser vi nu. Ja, det är uppfattat. Då rör vi oss framåt ut och
säkra bara så länge. Då rör vi oss framåt, vi ska länka upp med dem nu. De var ju döda. Ja, då måste det vara folk bakom oss som sköter i sådana fall, om det inte var dem. Ja, från Baker King. Ja, vi får se. Vi får se vad som händer. Ja. Ja, King tog tag i mina händer. Okej, vi behöver inte rapportera in folk som ligger och döda. Det är bara förvirrande. Där! Kontakt! Det är friendly. Vi har friendlies vid kyrkan. Friendlies på andra sidan kyrkan. Väster om kyrkan. Men fan är det? Vi ska ner på backen här. Ja. Okej, röd på mig här. Bästa folk på mig. Jag vet inte. Ja, just det. Det är så kan det vara. Ja, från Baker. Vi har säkrat lådor med AKM här nere på fyren. Bäste far, du grupperar här. Ja, det är bra jobbat. Du täcker söderut här på vår flank. Vi kommer det där vi står barast. Vi ser ganska bra om de kommer in på stranden här. Vi håller nordöst. Abel, fråga hur långt har ni säkrat frågeskont? Från Abel, vi har säkrat höjd 23, 1000 under höjd 23 och bensinmacken. Ja, det är taget. Abel, håll eldställningar väst från bensinmacken. Baker, gör redo. Jag rör också upp i höjd med bensinmacken. Därefter ska vi göra oss redo att svepa söderut, stan, radiotornet. Nu ska vi röra oss till bensinmacken snart. Sen kommer vi efter det svepa söderut och ta radiotornet. Förankrad en bit ut här från piren. Ja, vi ska se om vi kan skicka någon jävla sväng här. Nicke, Abel västerut. De håller vägen västerut, så det är förmodligen Friendly som skjuter. Mm. Vi ska vara beredda att röra oss upp och understöda Abel hela vägen västerut efter de har kommit ner. Okej, vad gör vi med alla vapen som ligger? Skulle de förstöras? Någon ska förstöras. Har vi något? Det var liksom... Ja, det är tung som har dem då. Ja, det ligger 20... Officer på ingång. Ja, det gör det. Police that moustache. Ja, du, vi har demo charges i den här lådan. Vi kan ta en av dem och... Låt Metro göra sin grej. Ja, vi har ju en sprängbosse här med oss. Låt sprängbossen spränga nu. Hela det opet för att han ska få spränga lite. Hur fan var snopet att ta dig ifrån honom? Släpp ner med vattnet. Hur kom ni ner? Gick ni runt eller hoppar ni ner? Nej, Metro, titta. Det här är ju en fin. Jag visar. Ner i vattnet. Han simmar ner i vattnet. Ja, ja. Han har hängt där längst. Ja, det gick och kommit. Fy han full metal jacket av alltihopa. Sprängbosse får inte spränga någonting. Vi kör en airstrike istället. Det är fan inte okej. Ni skulle bara släppa dem över bord. Rostiga AKM. Borta vid båten där. Ligger någon snubbe på båten? Peka igen. Jag tänker den som är vält borta. Ja, det ligger en döing där. Det är väldigt vrak som har exploderat och så har han dött. Ja, ska vi se. Nicky. King, king. Pusha fram till bensinmacken. Därefter var beredd att vända söder och ta radiomasten. Från Eibel, vi har skadeutfall vid bensin. Hur tar man sig ner då? Behöver en sjukvårdare, kom. Hur tar man sig ner? Vi jobbar på det. Oh, fuck it, vi går här upp istället. Häng på. Oj, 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 oj. Magasin. Bäste, ja du är med här, bäste. Nej, här bäste får hoppa ner ändå. Ja, okej, okay, men framåt till Nicky. Ja, det är två tider på ner så du behöver akut sjukvård.
östra delen av bensinstationen. Det är uppfattat att han ligger på östra sidan av bensinstationen. Fel granat! Det är bara en mening. Jag gick inte 3 år i sprängskolan. Det var en rök, också där nu. Jag tror det blev en rök, men det var en frag. Dubbelverkan. Ja du, det var en jävla massa pengar här inne du. Definitionen av var. Jag kommer igen, Baker. Pusha framåt, vi måste säkra bensinstationen för att kunna upprätta sjukvårdsplats där. Så framåt, framåt. Kom igen, Vester. Framåt till bensinstationen fort. Vesterfar, släpp pengarna nu, vi måste vidare. Vi kan komma tillbaka och ta dem sen, Vesterfar, jag lovar. Ja, okej då. Behöver högre chef veta om de där pengarna? Skulle inte rapportera in på radion, vi är skitdumt. Så att här fanns ingenting, var helt tomt, ingenting här. Och så kommer vi tillbaka sen och plocka ihop grejerna. Ja, det var ju skitkorkat. Det är, fan, det var min pension liksom. Jävla skit. Ja, jag har fått ta emot macken nu. Vi måste hjälpa Iron. Fucking Micke, vi måste däremot döda vittnet. Eller mutar vi vittnet? Ja, Charlie kan släppa din eldställning. Rör dig fram mot 3-1-korset. Med väsk och mer på skon. Charlie uppfattar, vi rör oss till 3-1. Ser rätt säkert ut här, eller? Ja, det är ganska lugnt just nu. Ja, från Baker vid bensinstationen, det är ganska lugnt här, så jag kan nog rulla upp bilarna. Vi har tagit kontakt från syd, bara så vet. Ja, uppfattat. Vi rör oss dit och håller huset där på den sidan. Huset. Okej. Okay. Där huset är du? Ja. Sluta leta sig, bästa far. Häng på nu. Inget sig. Inga pengar. Så jävla otacksamt jobb alltså vi har. Utsäkrat. Klart höger. Mitt vapen är trasigt. Herregud alltså. Gruppera här på lämplig plats, bästa far. Så hämtar jag Swede som verkar springa iväg och tjura någonstans. Jaha, okej, okay, ja men det är ju bra. Nicky, jag lämnar bästa för oss dig, så går jag ner på hjälp i Swede med sjukvården. Jaha, nevermind, Malmgren är vaken nu. Häng på, Swede, vi ska vi gruppera här uppe. Okej, okay, Swede är AFK. Så länge, så vi... oj, jag har tappat massa stämmer då, för kanske inte sprungit mycket. Men det här är ju var ett jättedåligt hus, vi ser ju inte ingenting härifrån. Nej, jag vet, men... Vi kör från balkongen. Ja. Som en jävla redneck. Sitt på verandan och skjut folk. Get off my lawn! Get off my lawn! Nej, men vi skulle hålla söderut egentligen, men det var ju ingen vidare härifrån. Men man ser ju fan ingenting upp där ändå, så att det är ett jävla berg. Jag kan verka mot bensinmacken. Jag kollar så. Ja, men vi har ju egna i bensinmacken. 14 är det egna. Ah, fuck! Jesus fucking Christ! Det är fria här uppe. Vi har skadefall uppe vid huset. De är skitnära, västerut. Fuck, det här var ju en dålig plats. Ja, det var en jävla dålig plats. Dra det skydd och gör CP fort, gör CP så fort du kan. Det är fiades i närheten här. Håll du, du får fan vara snabbare än sådär. Han kommer dö. Ja, innan här, släpp han. Jag sjukvårdar, du fortsätter verka med din omgång. Från Baker, kan vi få en sjukvård upp till villan söder om bensinmacken vi har skadefall? Villan? Han är inne till vill. Kan ni ta tillbaka till bensinmacken? Säg nej, för att han kommer dö när vi släpper han. Ja, skadade. Svar nej, han kommer dö när vi släpper honom. Han dör ut. Sätt igen hålen på honom då. Jo, men alltså, berätta för extra att han kommer dö för att revive timern kommer ta slut när vi flyttar honom. Så att vi måste upp en sjukvård hit. Negativt på det, vi kan inte flytta på honom, det är farligt. Vad
Så jag börjar göra CPR. Då ska jag fram dit, ja. Nu är det så här va, att flyttar man så kommer right timern ta slut och då kommer han dö, så kom hit. Säkra upp, se till att det är riktigt jävla säkert runt omkring han, annars skickar han fram på uppvården. Abel, ta sliden. Bra initiativ, Abel. Ja. Yes. Nej, varför lägger jag ner för? Vi har ju fixat han. Men... Men... Det var på 5 minuter, alltså... Charlie, gå tillbaka och hämta bilar. Du ökar skjutas där bort. Du lever. Tassar på bästa fart, eller? Fan, kör i morfinet. Jag måste... Nej, det är första gången. Första gången var... Det är fort massa offer redan. Vad säger du? Det var ju någon innan det också. Jävlar, du ska få lite blod, sen får du till knark. Det är bara vänta. Jag vill ha. Jag har ditt knark, din jävla... Där har du. Ja. Recon, har ni siktat mer roligt runt den frågan som... Fan vad dåligt vi höll det huset, det var ju riktigt jävla dåligt. Standby. Det var ju typ det sämsta hushållet jag varit med om, så där får vi inte göra igen. Nästa gång får vi gruppera runt huset istället. Är du där, Nicky? Vad sa du? Jo, det gick jättebra, men sen så stod vi inne i huset och såg inte att den här jäveln bara traskade fram och sköt bäste far. Det var skitdåligt, så att vi... Nej, precis, det var pissdåligt. Jättedålig elställning. Vi skulle ha flyttat oss ut och satt oss utanför istället, men gjorde vi inte. Ja, här fönstren är helt värdelösa. Ja. Ja. Vi ska ner till bensinmacken och häng på. Charlie, jag har kopplat upp det mer. Vad händer? Det är någon fiendegrupp som kommer längs med vägen från syd. Vi bekämpar nu och flyttar även bilarna så att de inte faller till fienden. Ja, se om vi kan få fram något till bensinstationen. Vi har ju sprängt fiendens smuggelgömmar här så att vi är redo att dra vidare. Jajamän, parkar om utanför kyrkan typ. Snacka om att, ja, vad gör du sen när du blir skjuten då? Du kan rulla ner, fattar du väl? Ja, jo. Okej. Behöver ni någon hjälp där uppe eller går det bra för det? Det är lugnt. Kan man gå in där? Nej, ja, man kan ställa sig in här och gömma sig. Kanske inte ser sig bra längre. Kan jag vara? Kan jag snurra mycket av vitt? Ja, taget från King. Nicky, vad är orden? Kan du repetera orden till mig? Vänta, de pratar för mycket. Vad sa du? Vad är orden? Kan du repetera till mig? Orden just nu är att samla där vi är. Okej. Okay. Var tog knäckepung vägen? Fordon finns nere i macken. Vi förbereder oss att röra på oss mot byn Tav. Var är knäckepung någonstans? Där ja. Där är han. Där var. Ja, i alla fall. Order nu är uppsittning och rörelse mot byn Tav. För där har vi också misstänkt där har du din aktivitet. Gruppchef. Ja, du vill nere. Okej. Vi ska... Gör uppsittning och rör oss härifrån mot Tavu, som är byn till väster. Nu ligger det till med ammo? Ja, det ligger väl... Gård, ja. Repackar kanske på ett till. Men ja, om vi ska till bilen så är det fullstyr på. Fordonet längst fram. Hur långt kvar har du på repacken nu, bästa far? Kom igen. Hur långt kvar har du på repacken? Var den lången eller var den korten? Det är en kort. Jag är klar om typ en sekund. Okej, bra. Då sticker vi till bilen sen. Klar. Nu kommer sista bilen bort också. Jag går till bilen. Och sen skutska och... Omgång röd, uppsättning i bilen. Ja, Abel är inne på väg tillbaks för oss. Så har jag Abel över sin macka. Det finns faktiskt 2 lådor kvar i bilen här. Vad fan har vi... Tanka bilen, eller vad fan recon, är det för jävla musselstycke som är efter oss? Från Recon, inte om det här är någon info som du behöver, men vi såg nyss 2 styckna båtar med sirener på vid Tabu. Inte om det betyder någonting för Recon. Jag ska hämta lampor, för jag ser ingenting längre. Jag ser fortfarande lite, men det är fan inte ljust alltså. Jävla bil är vår då.
Jag bara repackar magasin snabbt där, det låg två halvtomma. Ja, skit i vilken bil som är vänster, uppsättning är två blån så kan vi rulla. Jag gör uppsättning alldeles strax. Vänta på mig Nicky, jag ska klara om en sekund. Ja, då kan vi se hur många. Vilka bilar det sitter. Så, nu ska vi se där. Sen King också, jag har markat ut två vägspärrar på kartan ifall ni vill se på dem också. Klockan är ju 7, när börjar det bli jävligt mörkt ute då? Det är nog väldigt snart. Om tur är så är bilarna upplysta liksom. Ja, bilarna ja. Nej, byarna är upplysta. Jo, det finns ju gatlyktor liksom. Ja. Om de inte skjuts. Men alltså du har ju på dig solglasögon liksom, hallå. Inte så konstigt liksom. Kolla brillorna liksom. Ja, vad fan. Jaha, check. Rated, kan hoppa in i vår bil så får upp den. Nu så. Nöja nu. Ja, nu. Vad är vår bil? Sätt din bil så är det din bil. Framåt. Min bil. Ja, stridsplan markerar karta. Vi rullar upp till fattan avsittning. Upp Charlie Tönstads position. Baker Charlie tar varsin vägspärr vid slutom. Därefter påbörjar vi röra sig mot Tava. Baker uppåt. Min bil är inte lik din bil, det är en lik bil. Vilken ska vi ta då? Vad tycker du Nicky? Ska vi ta västra eller östra vägspärren? Vi tar västra, ser ut. Paxa det vid radien då, så att inte Abel-soporna också tar den. Vi säger att soporna kommer att ta den. Jaha, nu ser jag att det är markerat, okej. Vad står fan för förutom det jag vet att det står för? Det står för fordons... ja. Men i det här fallet så kanske vi inte menar det. Det språket vi pratar just nu. Nej, jag kommer sitta kvar där. Ja, precis. Det var det Totte menade liksom. Fan tog Totte. Du är major Fapp, så du får göra precis vad du vill. Alltså hörni, nu ligger det fan två mag kvar i bilen här. Det känns ju jättepinsamt. Det är som sista kakan liksom. Nu får ni ta dem. Men vi kan ju inte lägga ner mer mag, vad gör ni? Töm bilen. Det är fortfarande två mag, sådär ja, nu börjar de snacka. Ja men då tar jag det här magget då för i helvete. Jag bara sopor. Avsittning. Ingen fattar hur sista kakan fungerar utan låt tillbaka. Nej men fy fan det här suger. Nicky, lilla så härifrån så inte står en hög här. Häng på mig. Kom igen nu. Så vi står inte kvar här, nu rör vi på oss. Totte, vill du att vi ska vänta vid delningspunkten här eller ska vi bara köra på? Jag tror vi kör på. Ska vi se, om röd väntar lite då, låter blåa och sista här catch up, så kommer vi efter, så vi har någon slags ordning. Så. Fan, får jag säga till Recon att stänga av lamporna på flygplanet? Lyser ju upp värre än en jävla julgran i nattmörket. Jag vet inte fan, ligger det för lågt att vi ser någonting. Vi ska rösta ner i skogen, ut på vägen, därför anfalla västerut. Jag tänker bara följa er rösta, för jag ser ingenting. Fan, jag ser ändå hyfsat. Fan, jävla mörk skärm har du. Ja, okej. Ja, det kan nog stämma i och för sig. Jo, men det gör jag faktiskt, det gör jag. Det är frågan om grenadjärerna kan skjuta. Du menar att den gör en så man ser mer, eller? Du ser mycket mer än jag. Mm. Det var en vägspärr där framme någonstans som vi ska ambusha. Annars får ni ut en som tänder lightstick och springer fram. Från Baker, var ju vägspärren kom? Från King är bedömt på vägen, kom. Ja, vi rör oss så västlängd på vägen om det är ingen visuell på någon vägspärr just nu. Vägspärr öst i röst.
Abels vägspärr fanns, vi rör oss upp och kollar efter våran. Ja, exakt. Jag vet inte om en stoppskylt räknas som en vägspärr faktiskt. Men vad fan, om det är huvudvägen, då måste vi ju vara långt upp. Jag har från att en stoppskylt, jag vet inte om det räknas som en vägspärr, men... Åh, det är möjligt, fast vi borde se den längs ner längs vägen här, för vägen är ju rak. Skylten där efter tillbaka till fordon. Ja, ni hörde, ni har kämpat stoppskylten. KSB, mål, stoppskylt. 300 20 grader typ. 330 grader. En eldstöt. Anläggning. Eldstöt, stoppskylten, därefter återvänd till bilarna. Ska vi inte, vi var typ 500 meter från stället. Ska vi inte springa på? Kan fråga. Nej. Fan, avslöja position. Det är om 100 meter. Jajamensan, skott kommer. Skott kommer. Stoppskylten är bekämpad. Ja. Ska vi dra till bilen eller ska vi bara springa? Ja, nej, vi går väl till... Nej men fuck bilen, det är jättenöjt att ta. Vi kan väl bara gå och lägga oss någonstans och vänta på de andra. Ja, ja men jag tycker vi rör oss upp till vägen och så tar vi positionen där. Ja, det låter som bra det. Då går vi till tränaren från först för att kunna se stan. Ja, från Baker till King. Stoppskylten är kämpad. Vi tar oss till fots fram mot Tavu. Det är ingen idé för oss återvända till bilen. Vi är så nära. Kom. Ja, taget. Baker försökt hålla södra kusten, försökt gå ner och kämpa 12,7 mm skåsben grupper på fältet. Break, fi på fältet, fi på fältet. Det står en KSB-bil och en fylla skytta där, jag pekar. KSB-anläggning, fort som fan, anläggning fort som fan. Alla med? Det gjorde vi, okej. Bäste far. Har ni ner och kämpat med vägspärren? Vi kan skjuta, Nicky, ge allt kommando. Ja, för gälldyrning. El. Eller om ni ska springa väst längs med vägspärren. Fin nedkämpad. Vägkorset så kommer vi med fordonen dit. Nicke, du kan du rapportera upp att vi har nedkämpat fordon med tung KSB. Det är lite trafik. Jag kikar mot byn så länge. Gått från byn. Ja, jag hörde också. 3.15. Jag ser inga skyttar i byn. Men... De skjuter ju mot planen. Ja, det kan de fortsätta göra. Det gör ingenting. Ja, det är jättemycket ljusare i kikaren, vilket i och för sig är ganska realistiskt på ett sätt. Nu har vi egna fordon på vägen, va? Båtar med sirener och blinkande ljus i hamnen, det är förmodligen gendarmeriets båtar. Okej. De ska vi inte skjuta på. Recon här, let's see, gör inte. Vi har en upplyst bunker vid kusten. Det var en hangarlat eller? Nej, det är lätt all med sin minier. Men det kanske var en granat. Nej, det var ingen granat. Eller hur, det är visst lätt att ta typ en explosive charge eller en aide eller något. Är det ett fordon som kraschade? En jävla högget som en krasch. Han menar att fordonet exploderade. Hur mycket den kan bära på? Ja, det låter inte riktigt. Se på Recon också, det finns ett lagområde vid hamnen där det finns flera fordon parkerade också. Jaha, Nicky, vad är det som gäller? Vad ska vi göra? Vi väntar på alla församlings kringer till rapporter från Recon just nu. Sen ska vi börja röra oss framåt. Nu börjar det regna igen här. Jag tänker sitta i kikan här tills vi kommer in i stan. Annars ser jag inte någonting. Ja, Baker, Charlie, ni kan påbörja anfall längs med vägen. Försök hålla er norr om. Det är inte på några tillfällen. Det är bara andra som har fört.
Kolla, är bilen bekämpad? Charlie är preppad för att springa framåt norr om vägen. Följ mig, vi ska hålla oss norr om vägen. Följ mig. Snacka pungen på er, vi ska röra oss. Ja, det är lugnt. Vi rör oss i skogen här för länge. Vi kämpar vi när det kommer. Från Able, vi har minor här som Malmgren har lyckats gå på. Så att, var vaksamma. Det finns minhot här, så var vaksamma. Inte för att vi kan vara vaksamma när vi inte har några jävla lampor. Ser inte ett skit, men ja. Om det är självklart en explosion och någon dör, då vet vi vad som har hänt. Ja, sjukvård är på väg längs vägen. Vi minor och gör vägen. Så det är T-korset för framför. Från Able, det är uppfattat. De har varit hemma hela tiden. Första husgruppen. Det är nog för att det är ett Arma buggar, för mig är det en som släcks som inte. Det är view distance med skog och sånt där. Ljud, du har typ ljus, du kan ha ett, du kan bara ha ett visst antal ljuskällor igång typ. Det är det som funkar. Ja, men det är bara att jag såg ett fordon där nere tidigare. Från Charlie. Vi har stött på minst ett fordon, några personer till fots i området runt hotellet norra Tavet. Några stämningar, vi har lite folk här fram. Det är eget folk, egen trupp typ västerut på fältet där. Har vi eget folk rakt framför oss också? Precis, de har blivit aktiva. De har sett oss, jag såg dem precis bli aktiva och bråka ut. Nicke, först om vi breddgrupperar här någonstans och vi flankerar en del. Fuck it, det är bara hjälp mot misstänkta hus. Alla hus som är misstänkta. Hjälp mot misstänkta hus, alla hus som är misstänkta. Wow, hellhåll. Vi tar gerat eld, vi tar gerat eld. Backa, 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 backa. Vi är ingen bra skydd här. Vi är omfattning från höger här. Kom igen, vi är omfattning, vi är omfattning, vi är omfattning. Häng på, bästa far, häng på, häng på, häng på, häng på. Nu ser jag typ inte heller jag någonting. Inte in i skogen i alla fall. Det är för mörkt till mig. Ja, där låg en döäng i alla fall. Det var ju bra. Men ska vi se. Jag vill röra mig fram och säkra det där fordonet. GRT nära. Skjut den nära. Huset, gula huset. Vad fan då? Varför dör inte det där aset för när jag skjuter honom? Helvetes pissspel. Körde tag i turkosa hus i vägen söder, omgärdad av gröna murar. Från Charlie. Kan behöva sjukvårda det fram till vårt hus. Vi plåstrar för fullt. Fan, ska ha ny biten för detta? Jag ser ju ingen. Baker, är det någon som lever? Ja, jag lever. Hej.
Swedish nere vid huset. För Charlie, vi håller husen i ruta 011076. Hör en. Jag är vaken igen. Jag var träffad men jag har vaknat. Yes, en fin jag kämpar men det är flera inne, jag ser ingenting så... King Recon, kom. King, kom. Från Recon, vi har lokaliserat nästa stash. Det är vid punkt upplyst bunker vid några ja, de springer upp i skogen. Ja, det har de ja, i stan. Ja, vid upplyst bunker, uppfattat. Gör du det? Jag är säker här. Charlie, hur går det med skadefall? Jag har någonstans, men de fan kör ändå, så... Mm, jag är helt rätt. Jag bara kör. Baker, hur går det för er? Jag ska nog springa iväg med de här, försöka hitta lite sjukvård. Annars kommer de dö. Baker, kom hit till mig så drar vi med de här, sen kommer vi tillbaka och hämtar de andra. Nej, det är det som jag blir med. Spring till mig, jag är sydväst om det vid huset. Så tar vi de skadade. Vi dör här borta, vi behöver hjälp. Jajamän. Försiktig, det är folk andra sidan huset. Chill. Kör två, tagit oss västerut in i staden och säkra byggnader. Jag ser ju inte ett jävla piss. Alejandro och Holm är typ kvar bort någonstans. Vi vet inte om de är medelstösa ute i skogen. Ja. Och det är ingen som svarar på någon att säga. Så springer till oss, vi har sjukvård och alla som är. Häll om Nicky uppe vid trädet, det är väl alldeles osäkert. Har vi någon person som ska ha akut hjälp? Nicky. Nicky är bäst där, mina två är i skottfält. Nicky blir bra. Hur fan släpar man och bär de andra? Jag greppar. Jävlar i havet, jävlar i havet. Där gör det ont, nu är vi så här. Det där sved. Ja, men de ser oss. Ja, de gör nog det. Så, ska vi se, vi tar oss in i huset bakom här. Jaha, ska jag ta det innan jag tar... Jag tar det själv, så du själv är viktigast, så bara in i huset här. Ja. Förhoppningsvis så ser du vad du tar in. Ja, så plåstra om dig själv behjälpligt så får vi ta dem som ligger utanför först. Ja, men du, jag vet inte om jag hoppar räcker alltså. Jaha, även det löser vi. Ja, tre. Vad är helvete. Skitjävlar. Då kan vi knarka lite. Vad fan är Triumphs card? Jaha, det kan du skippa. Nu ska vi se, där jag plåstrar om din skallar. Fan, nu är ju fattade fast. Där dog jag. Jag dog. Jag har jättemycket lag kvar. Fan, gör någon som har dött? What? Ja, nej, där dog, nu dog du också, de bra. Bästa för lever ju för fan. Jaha. Det gick ju bra. Ska vi se. Där fick jag upp Nicky. Följ mig nu bara. Jep. Dörren är... Undrar om han ens dog det där aset som sköt mig. Nej! Han är för fan, han lever ju för fan. Ja men fy fan. Och där dog jag. Ja. Det där var inte bra. Vi dampar in alldeles för snabbt. Vi skulle tagit mycket lugnare och gått metodiskt fram. Jag det var alldeles för dampigt. Jag ville röra mig ner och säkra det här fordonet. Vi skulle ja, men det är inte ja, precis. Alltså i det där läget så vi var helt isolerade från andra och sprang ner i en mörk bil och inte såg någonting liksom. Jag tror att efterhand skulle vi bara ha tagit det lugnt liksom, hållit ihop det tronen istället för att springa iväg själva liksom. Jo.
Sen blev vi också smacklade ju... i sidan. Ja, exakt, exakt. Vi hade ju skyttar upp i skogen liksom också. Så att det var ju verkligen... Vi blev totalt bajsmackade liksom. Från båda men, hållen. Men nu men håller nej. Ju... Nu håller ju plutonledningen på att dö här också liksom. Ja, vi såg lite strik där. Ja, vi blev jätteögda. Men det är som jag sa innan... Det är ingen ljus. Men fan, folk skickade iväg sina jävla ljusgrejer i början av uppdraget. Så vi ser ju ingenting. Som jag sa till innan du dog här så... Vi dampade in alldeles för snabbt. Vi skulle ha tagit mycket lugnare och gått metodiskt liksom. Och hållit ihop på sådär. Det var ju väldigt såhär... För min del hade det hjälp. Jag såg ingenting. Jag såg absolut... Det är allt vi tog väl in på oss. Problemet varför jag ville att vi skulle röra oss framåt var ju att Charlie tog jävla stryk där i deras dunga där de satt. Så jag ville... göra lite omfattning så vi kunde plocka dem som de kom på. Det gick ju bra i början. Så fort vi kom förbi det där första huset så att de andra också fick skottfält på oss. Men Charlie, men de var väl nere i hotellet i hamnen typ, eller? Charlie var väl nere i hamnen, eller? Nej, Charlie... Det är Charlie med oss. Charlie. Var Charlie som var nära oss? Ja, okej. Det var Charlie. Ja, okej. Det är Charlie som är med oss för att rädda oss. Ja, då så. Ja, nej, det var väl en bättre plan egentligen, men vi sprang alldeles för långt, liksom. Vi är alldeles för mycket omfattning. Ja, vi har också stannat i första huset istället för att försöka pusha. Ja, men typ något sånt. Charlie var ju redan på halv styrka när vi säkrade på första huset. Nu har Totte förklarat fria kriget där, så nu vinner vi. Hallå? Hej. Ja, alltså egentligen har ju blivit mörkt, och det är ju att hoppa in i bilen och köra över bron igen. Ja, exakt. Ta den här fighten inte för snabbast. Man behöver ju inte Charlies alla dör. Nej. Kan ni bara, nej, nu blir det för mörkt. Vi gjorde vad vi kunde under dagsljus, vi kommer tillbaka imorgon. Kolla på huset där vi dog. Eller där jag dog. Det står två fiender där. Nej, förlåt. Jo, det står två fiender vid varsin knut här. Bästa var på andra sidan. Nu ska vi se om bästa var tar det här. Nej, bästa var gick ner. Ja, men de är... Och nu blir de andra ägda. Ja, nu kommer de andra bli ägda här från flanken. Ja, titta, de blir helt nermörsel här. Totte och Stefan är nere. Shit, vad ägde det blev. Det är ju de som tog alla. Alla de som sitter uppe vid palmarna. De har ju plockat typ varenda jävlar. Alltså, vi ser ju inte dem. Nej. Mördar oss. Nej, jag såg lite gula ljus och sen så blev jag träffad. Det där fordonet brinner nu. Om det exploderar nu så kommer alla andra dö. Stefan, Totte och extra andra och Metro kommer dö om det där fordonet stängs nu. Vi får se. Det står faktiskt bara och ryker, det kanske är... Den här kommer inte spänga som att det sätter någonting annat i den nu. Men alltså, det är det här jag menar. Visst, det är lite småkul, men på samma gång... Nu, vi skulle ha dragit oss ur och bara åka hem. Ja. Jo, så är det. Man behöver inte köra alla dör. Nej, vi behöver inte alltid dö liksom. Jag tror inte tanken var med anfallet var att alla skulle dö, men när vi började på spö skulle vi bara dragit ur istället. Jag gillar nästan det mer än att man bara dampar in och dör allihopa, för att... Det är liksom, det känns mer realistiskt och ganska som en kul grej liksom också. Ja, bästa far är uppe igen. Nu, jag lever sig i bästa far, men nu kommer han inte leva så länge till. Bästa far alltså, jäklar. De håller på att bli omringade där nere. Han blev skjuten av en kille som stod framför min buske typ 5 meter framför. Och grejen är att han blev skjuten, bästa far blev skjuten för att när han pratade så hörde ju AI det och vände sig om och sköt honom. Ja. Så AI gick ju på liksom att de numera hör TFAR så att, och mörsar ner dem. Men det är såhär grejen nu att AI ser ju inte på natten som så. Men om man skjuter till exempel, då fattar jag inte direkt vad man är. Ja, vi blev helt ägda där. Alltså, de ser AI har en jävla fördel på natt, alltså såna här. Ja, för att när man skjuter så får ju den info om vad man är jättesnabbt liksom. Det är det som är grejen. Ja, den får den snabbt och den delar den med andra. Så, ja. Men om de inte så är det, skjuter de där du är. Så ja. Det är väldigt svårt på natten. Det är liksom såhär, AI är jättedålig, är faktiskt väldigt dålig på att se på natten. Man kan ofta smyga undan från AI, alltså så länge man inte skjuter. Så kan man hålla sig gömd för AIN väldigt lätt. Men så fort man börjar skjuta så fattar AIN var man är direkt och bara plockar den liksom. Ja. Det är ju det som är det svåra. Det som behövs göras här däremot är en order bakom. Totte har redan gett ordern fria kriget, så det är det som gäller. Ja, Totte är nu död och innan han dog så sa han fria kriget. Så att, nu börjar rated här också. Det blir ganska ägligt. Ja men shit, då... Vi kollar hamnen där. Ja men de har ju lyckats spränga cashen där borta. Det går ju bra för dem.
De har ju lampor, så det är jättebra där borta. På den där missionen ska man sånt ta upp som såhär, det här blir ett skitbra mission att ta upp som såhär taktikexempel. Jag vet inte om du var med på min plutonchefs genomgång, Swede. Nej, jag var inte. Men jag tog ju upp vårt, eller det som jag gjorde, det här missionet som jag, när vi var i Afghanistan senast. Och vi var ryssarna. Ja, och så tog upp, ja precis, tog upp som såhär taktikexempel och visade liksom, så här gjorde vi och så här borde vi gjort istället typ. Det skulle man kunna göra med det här missionet. Vad var det för plutonchefs genomgång så? Som jag hade ett par månader sedan. Då vi körde ett... Plutonchefsskolan, vad tror du mer om? Ja... Kanske. Det var ju för öppet kralla liksom. Mm, det var... Alltid öppet kralla. Vi tog en jävla massa förluster på både fordon och man. För att vi... Ja. Vi kraftsamlade inte, det gjorde vi inte nu heller. Vi kraftsamlade inte nu heller. Vi ja, men det blir ju ofta så att det blir ganska decentraliserat liksom. Ja, det blir... Det är så att vårt problem är att vi sprider ut plutonen alldeles mycket. Och vi liksom går tillsammans inom gruppen alldeles för tätt. Det är så att vi går jättetaget ihop så att vi dör från en GRT liksom. Men vi sprider ut gruppen över hela kartan. Det är så att vi borde göra tvärtom liksom. Hålla ihop plutonen men hålla bra avstånd typ. Ja, nej, jag tror det är en ganska naturlig reaktion på sådana uppdrag där folk inte har radio. Nej, exakt. Alltså det är ju svårt. Det är ju svårt att hålla avstånd. Det är ju för att... Alltså, jag tror det skulle ge ganska mycket... Jag tror det skulle ge en ganska stor skillnad i sådana här uppdrag med spacing om vi använder AK istället. Nej, för TFARs sån här direct speech, den är ingen bra. Men just nu går det inte att ta strid alls, för man kan inte gå upp och rensa i skog heller. Nej, exakt. Alltså, det rätta nu hade ju varit att backa liksom, men det blev ju för mörkt. Jag var lite obekväm med att dela, alltså för jag tappade bort, jag märkte med min omgång blå, Hellholm och Knacke, att det var hela tiden, alltså om någon av dem tappade bort mig och jag sprang iväg, jag sa att han följde mig grabbar och de hörde inte det, så helt plötsligt var jag ensam, så bara, men vad fan är de då? De inte bakom, så sitter någonstans och bara, vad fan är det Niklas? Jo, det gör inga volymer och sånt där, så det är... Även om lever nu. Det känns att det är väldigt svårt att det är bara när vi är så här nu. Man hörs inte på något bra och mörkt eller något. Då är det Metro som lever. Man bumpar ihop sig. Alltså naturligt. Loffa kanske lever. Loffa lever inte. Då blir det ju så här jättetätt. Metro lever fortfarande. Dockery tror jag fortfarande lever också. Knackepung. Ja, nya grabbar lever. Han lever fortfarande. Knackepung är fan... Han har överlevt hela missionet liksom hittills, det är helt galet. Ja. I den nybörjarturen liksom. Knackepung är ny eller? Ja, han är ny. Var ligger Knackepung någonstans? Han ligger ingenstans, han är vaken. Han är i vita hus i mitten. Det här är precis den här kaosen jag ville ha. Ja, det är nice. Det var fria kriget, sen dog vi. Men som vi pratade om innan du dog, vi borde ha backat egentligen liksom. Ja. Det går inte att slåss i det här jävla mörkret. Nej, men ja. Det läskigaste var ju vi som var kvar i stan med bilarna och så helt plötsligt började det droppa in mer fiender från skogen, så bara kommer det asmycket fler. Fan! Ja, vi var ju också, vår grupp var ju också alla fiender som flankade. Anfalla en befäst stad helt utan mörkerkilsförmåga. Inget understöd, ingenting. Bara gå in. Det var förväntat ut. Nej, det gick bättre än förväntat. Ja, faktiskt. Nej, vi fick ju brant. Hallå? Kaos. Det var kul. Det bästa var att större delen av en grupp var kvar mitt i minfält liksom. Men anfall. Hade någon ljus, alltså GTA-ljus? Ja. För jag sköt såg någon, men den funkar ju inte. Exakt, så sköt slut på det i början. Folk sköt iväg dem i början. De funkar jättebra med Ace Particles. Men det fortfarande var ljust ute, så det var ju lite... Det var ju kanske cast, ja. Men det är en jävla stor skillnad, kan jag säga. Ja. Jag tror inte vi hade så många, verkar det som. Men det hade ändå varit skillnad. Och jag tror att de laddar sig automatiskt innan du får slut på det vanliga i byggen. Så att de sköt ju, sköt, och sen så helt plötsligt kom det en dys i sätt. Mm-hmm. Jag skulle ha haft så blir det ju förstås. Ja, exakt. Du skulle ha haft precis. Exakt. Några i bilen också, men det är också liksom så här, varför sköt de slut på flaresen? Första sammanstöten. Men som vi sa, den laddas automatiskt när du skjuter slut på din spräng.
Jo, jo, men exakt. Liksom du, det står ju att du laddar... Men det kollar man inte på. Alltså, man laddar bomb och skjuter, så hoppsan, det kommer en spräng istället, liksom. Eller ja, förlåt, en, där kommer en lys istället. Ja, en lys istället, liksom. Så att det förstår att man inte håller koll på. Men det skulle, det borde ju ha legat mer av i bilarna, i och för sig. Alltså sådana lysgrejer. Kanske även så här handheld flares som man kan kasta också. Det är ju rätt nice. Undrar de fyra som lever nu om de försöker fly därifrån. Om det var tänkt att det skulle bli så här mörkt. Vi hade ju en 16. Alltså, det var ju, vadå, det är 1.46 nu och jag dog för en kvart sedan typ. Alltså det är ändå 1.30, det är ju inte långt, så långt för att vara ett op liksom. Alltså, så att det måste han ju räknat med att det skulle bli mörkt. Undrar. Tror jag. Alltså det är det man borde ha gjort i alla fall. Föra med honom. Ibland metro, man testar, ja. Då testar man ju bara liksom de första 15 minuterna i ett mission liksom. Och så flyttar man sig själv och så testar man om och så är det 15 minuter då. Ja, så kan det ju vara. Ja, eller så bara gjorde han det klassiska misstaget och gravt underskattar hur lång tid allting tar i det här spelet. Ja, jo. Man tror ju att ja, men de klarar det här på en kvart ungefär och så tar det 1.45 liksom. Jo, men det är standard där. Man räknar inte med... Är det liksom fina rekaler? Det är en hel del i stan fortfarande. Det kom in, ja, det kom in en hel del från djungeln där vi var. Ja, men de är ju döda nu. Där. Nej, de har gått in i stan. Fortfarande det är folk. Säkert typ 8 personer minst tror jag. Är knackepung skadad? Resten av stan tror jag är rensat. Han har brutna ben. Kolla och dra upp. Testa att köra på infrarött så ser ni hur mycket det lik och folk det ligger överallt. Alltså. Det är ganska mycket. En som är Niklas. De kommer ju från bunkern. Vilka som lever. Åh, oh, jävlar vad folk det är i skogen. Ja, det också. Ja, de ser ju hur jävla bra som helst. Det kommer ju massa fyr från bunkern. Fast som gör inte det. Så här är det att AIN ser inte det på natten heller. Den är snarare extremt dålig på att se det på natten. Men så fort du skjuter så liksom, då får AIN information om att okej, han står där. Och dessutom förmedlar AIN det vidare till alla sina gruppkamrater. Så du vet alla var du står när du skjuter. Så hemligheten, om ska säga, för övriga på natten, det är att om du skjuter, då måste du liksom typ omgruppera direkt. För att annars så kommer du bli skjuten av AI som vet var du är, och du vet inte var de är. Vägen så står det, för de målanger liksom, de målanger dig direkt liksom till sina groupmates. Och då börjar de engage och så är det liksom... Ja, exakt. Så att när man engagerar på natten så måste man... Ja, man måste helt enkelt skjuta och sen bara byta position direkt, liksom. Vad var det? Tre man. Det där gick ju bra. Vi tar debrief. Ingen fick några kills. Vad dåliga vi är. Ja. Metro fick minus en. Nej, vad fan du... Jag hade ju A6-grejen.